Celsius lärlingsserie Guldhandsken. 14 hästar startar. Dessa 14 lärlingskörda nu runt svängen, strax start, lopp 4. Och vi är igång. Galopp 4, Tahita Frontline, snabb 5, Miss Crazy, fresh start hetten. Ledarryggen heter Bombay fram, först i andra spår 6, Davy Jones, Sisu forcerar via spåren, det gör 8, Benita. Andra utvändigt, det har 3, Master Shark. Galopp in i svängen, 9, Levacans. Jag noterat galopp också för 2, Exceptional Dream. Då har 6, Davy Jones. Diskvalificerad nummer 9, Levacans, Johanna Stark. Davy Jones, Sisu har tagit över och inleder halvvarvet på 12,5. FM is Crazy Fresh är i rygg på ledaren. Tredje männet är Bombay, först i andra spår 8, Benita, andra i andra spår 3, Master Shark, tredje i andra 10, Hagentoy, som då avanceras framåt, är på väg fram utan på ledaren. 10, Hagentoy når då fram till 6, Davy Jones, Sisu, fjärde i andra spår finns 14, Indiana Sund, femte utvändigt för 12, Candy RS. Väg upp till passering kilometern 6, Davy Jones, Sisu kommer dit på 16,2. Det handlar om Home of Hope, kilometern till mål. Tittar vi invändigt i kön har vi fjärde invändigt 13, Titan Arrow in, rygg på den, 50 invändigt 15, Monster Who, där är också 11, Gustav Sisu återkommande i kön 4, Tahita Frontline. Vi ska ut på den sista bortre långsidan 6, Davy Jones, Sisu leder, 10, Hagentoy är snett på utsidan, rygg på ledaren 5, Miss Crazy Fresh. Andra utvändigt jobbar 8, Benita, mitt på den sista bortre långsidan med det hela till synes fullständigt under kontroll nu 6, Davy Jones, Sisu. Hagentoy jobbar snett på utsidan och har knappa längden kvar. Dessa två är en bit före de övriga, provar i tredje, gör nu 14, Indiana Sund. Men det är en bra bit fram till de två främsta där 6, Davy Jones, Sisu leder. Hagentoy har gjort grovjobbet på utsidan, har inte gett sig. De är på väg in för upplopp då, 6, Davy Jones, Sisu leder, 10, Hagentoy går i närkamp. Davy Jones, Sisu på innen, Hagentoy på i andra spår, 6 eller 10 de strider med. Davy Jones, Sisu, Hagentoy, 6 eller 10, Hagentoy! Peta börjar en liten stund här. Han har lite andra uppdrag. Stort grattis till den här segern, Oskar. Tack så jättemycket. Du fick köra en väldigt fin häst. Ja, det lär jag säga. Kenneth ringde när efter anmälan hade varit och sa att Sandra inte kunde åka hit och köra och frågade om jag kunde köra. Och naturligtvis gillade jag att göra det. Och hästen hade bara 2 lopp i kroppen på väldigt lång tid. Och, men det gick så otroligt sakta efter 600 meter där, så jag kände mig nästan tvingad att gå fram. Och sen, jag trodde jag skulle vinna 500 kvar, men den i ledningen stret emot riktigt bra. Så det var ett häftigt upplopp. Jag vet inte när jag körde så fort sista 200 faktiskt. Det var kul att se från sidan också, för att jag delar den uppfattningen. Jag trodde att det var klart när det svängde in här, men den ville inte riktigt ge sig. Ändå hade den aldrig vunnit förut, leda. Nej, precis. Jag visste ju om det faktiskt, att den inte hade det. Och den hade bara ett lopp i kroppen på lång tid. Så det var väldigt häftigt. Det var ju 2 hästar som utmärktes i loppet och det var en rolig strid hela vägen. Du har en jäkla koll. Ja, men man måste försöka kolla upp lite grann i alla fall. Så är det och det går riktigt bra för dig för dagen? Ja, det lär jag absolut säga. Jag har vunnit 3 lopp i veckan och får köra jättefina hästar. Så det är roligt. Det kommer mera segrar och mera finare djur att köra. Så det är jättekul. Och när ska du bli tränare här på Bergsåker? Ja, jag vet inte. När jag har givit mig tillräckligt bra erbjudande. Ja, vi får väl ta det lite senare då. Stort grattis till det här så länge. Tack så jättemycket.